alltid ha på sig flytväst när man håller sig på vattnet. För ifall man ramlar i kan man till exempel, även om man kan simma liksom, så kan man till exempel slå i huvudet eller bli i chock om det är kallt i vattnet. Och då kan man liksom, man kan inte riktigt hantera sig själv, så man kan ha svårighet att simma. Så vi pratar om flyt överallt, eller overall. Det är också en slags flytväst, fast man har den över hela kroppen. Det är jättebra när det är kallt ute till exempel. För man håller både värmen och man flyter ifall man ramlar igenom isen. Och så är det vindtät också. Det är det också. Som jag säger, här jag då på bilden så har jag en rustarkasse, det är ju som IKEA. Den är blöt och det är också att den är inte skadat någonting, jag ska inte tillbaka den. Och så isdubbar. Har vi den här isdubbar? Det är väldigt viktigt att de sitter väldigt uppe nära halsen. Ja, det är lite fel. Ja, det är inte jättebra bildexempel. Men och så ska de sitta i vill du visa? I de där liksom. För att när man väl om man trillar i så ska man kunna rycka loss dem snabbt. Det är därför man ska ha dem nära så att de inte hänger eller sådär. Så man trasslar till sig. Och så kunna hugga tag i isen så man kan kravla sig uppåt. Och de har ju sin den spetsiga taggiga sidan kan man väl säga. Ja. Det är också viktigt att få den sidan av den. Ja, precis. Det är jätteviktigt. För att andra sidan så vet du inte hur säkert det är. Det är mycket bättre att gå. Man bör alltid gå upp åt samma håll som man ramlar i. För där vet man ändå att isen är rätt säker så fort man kommer upp. Det ska man egentligen aldrig vara ute och fiska om man inte är säker på att isen är. Nej. Det är inte värt. Man ska helst vara flera alltid. Liksom. Min mamma brukar testa om isen håller. Det är jättebra att man testar innan. Det gäller också när vi fiskar så går man en och hugger isen och ser hur tjockt den är. För att höra hur mycket det låter. Här ser ni alltid ett gumminät här. Det är lite svårt att se. Men därför att skita fisken. Är det. Den har ett slämskikt utanpå. Och den får inte tappa för mycket sånt. Så där kommer vi märka sen om vi får någon så har vi gumminät på hoven. Då får ni välja snabbt om ni vill ha med den hem eller om ni vill släppa tillbaka den. Catch and release. Det betyder fånga och släppa tillbaka. Ja. Ja, vi bedriver ju för att vi vill bevara fisken och vi vill få upp den igen. Och all fisk. Ja, ja. Att man kan få den där. Och viss fisk måste vi släppa tillbaka. Även om vi vill den inte. Mm. Ja, det ser oftast positivt. Vet ni vad fisken ligger på här då? Avkrokningsmatta. Ja. Ska vi gå igenom etik då? Etik är ju typ hur man agerar runt vatten och hur man hanterar fisk. Genom att agera runt vatten kan man ju inte skräpa ner. Och om du ser amalka kan du gärna plocka upp det och slänga det i en soptunna. Och så stör man inte andra fiskare liksom, när de står och fiskar. Utan du respekterar dem runt vattnet. Och så kommer vi catch and release. Catch and release när du har fångat en fisk och släpper tillbaka den utan att skada fisken. Du tar inte upp den och tar hem den utan du tar upp den, tar några kort och så släpper du tillbaka fisken igen i vattnet. Med blöta händer. Med blöta händer för att inte skada slämpbiktet på fisken. Och när du ska hantera fisken så får vi sådana. En avkrokningsmatta. Ja. Och så blöter man den i vattnet för att inte att skada slimlaget. Och där kan man också ta linjen på vägen eller på fisken. Och sen så får få vikten, så har man en vågsäck. Som du då lägger fisken i. Men gör den blöd först. Ja, precis som makropnipatta. Du gör den blöd, lägger fisken i den. Tar du din våg. Så ser du hur mycket fisken väger. Innan du släpper tillbaka den i vattnet igen.
inom den här landet. För inte att skada slimlaget. Ja, det så det. Man tar hand om sin fångst då. Om du till exempel har fångat en fisk och vill ta hem den, då måste du ju och du vill inte släppa tillbaka den då. Då kan man använda sån här. Om ni vill ta hem fisken som ni får, så ska man döda fisken snabbt med slag i huvudet.